Hej och välkommen till Vasalopps TV lördag den 22 februari. Vi ger dig ett sammandrag från Vasaloppsarenan och blickar fram emot morgondagens lopp. Idag gick starten för Tjejvasan som är världens största skidlopp för tjejer. 7760 taggade tjejer stod redo på startlinjen i Oxberg för att åka de 30 kilometrarna ner till målet i Mora. Två tjejer gick ifrån det övriga fältet redan tidigt i loppet. Britta Johansson Nordgren från Sollefteå och Sofia Bläckur från IFK Mora. Britta och Sofia hjälptes åt i spåret och luckan till den jagande klungan var hela 54 sekunder i Hökberg. De delade systerligt på spurtpriserna. Britta tog det första och Sofia gled in först i Eldris. Sofia, som till skillnad från Britta hade festvalla, gjorde ett försök till ryck strax före Mora och fick en liten lucka. Men Britta jobbade i kapp och de kom båda in sida vid sida på målrakan. Sofia hade mest krafter kvar och passerade mållinjen först. Det blev även spurt om tredjeplatsen. Och starkast i den var Annika Lövström. Kransmasen Daniel Svensson fick lägga kransen om Sofia Bläckur som tog sin andra seger i Tjejvasan. Den första tog hon redan 2005. Stort grattis till IFK Mora Sofia Bläckur. Bakom eliten kämpade en härlig mix av glada tjejgäng, mammor, döttrar och systrar. Och det var många ute i spåret som kunde vittna att det var en underbar stämning. Hej, får vi prova? Hej! Hur gick det här? Jo, det gick bra, men det var lite bakhårt, så jag fick staka mest. Så, nej, men jag är nöjd med tanke på förutsättningarna. Hej, här har vi startnummer 2424 som heter? Merete Bommo. Och kommer från? Snåsa. Var ligger det för den som inte vet? Nordtrøndelag, Norge. Du, vad säger de där? Hä? Vad säger de om loppet? Ja, det var väldigt bakhårt då. Så det var staking hela vägen. Du har stakat 30 kilometer? Ja, och så var mer motad än Kinsrugg. Här har vi en tjej som kan Vasaloppet. Berätta vem du är. Carina Hammarstrand, kommer från Ängelholm. Du... Jag är här. Och du kan trumfa med någonting väldigt speciellt. Ja, alltså jag tycker om att gå i mål. Så jag kör så många lopp jag får lov att göra här i Vasaloppsspåren. Och det har jag gjort sedan 2000. Du förklarar det här lite grann i volym. Vad handlar det egentligen om per vecka? Ja, som det ser ut nu så är det 7 officiella lopp som jag kan åka. Jag har gått i mål, förra året så gick jag i mål för 107 gången i Vasaloppssammanhang, officiella lopp. Och ser så oförskämt pigg ut. Ja, men det är så roligt att gå i mål, vet du? Det är nu jag är som lyckligast. Ja, alltså jag älskar den här typen av evenemang. Redan när vi kom upp i torsdagskväll. Så, vet, när man kommer in på området, man känner att det är lite endorfiner och lite adrenalin i luften. Och det var liksom, och så var vi på Kortvasan och hejade på några kompisar som körde Kortvasan igår. Och jag gillar detta. Jag blir, man blir sugen på att åka själv och man blir sugen på mer. Så är det. Jag är ju en tävlingsmänniska och någonstans växer ju den här tävlingsinstinkten av alla andra människor som är förväntansfulla och så. Ja, det är väldigt många kvinnor i spåret idag. Bara en enda man. Här har vi honom, Gustav Vasa. Hur har vi det idag? Jo, det är perfekt. De har det jättebra om man jämför som de hade igår. Nu är det mycket, mycket mer lättvalat. Det syns på dem. De är mycket gladare idag, de som kommer, tjejerna här. Ja, de verkar väldigt glada. Ja, de är otroliga. Jag tror att de är ganska bra tränade, många av dem. Men nu har det varit roligt med snö. På många ställen i Sverige då, men de som kör de här lopperna, tjejerna, jag tror att de är faktiskt går in för det på ett annat vis än vad många manliga skidåkare gör. De är mer tränade, tror jag. Vilken effekt har din uppenbarelse på? Ja, de tjoar och hejar och skriker. Jag tycker det är jättekul då jag möter dem här på upploppet då. Och det har hänt en del rent tekniskt i den här sporten, jag ser dig och hur det ser ut idag. Ja, det är lite annan utrustning jag har. Om man säger så. Det är gamla träskidor som jag har. Kärare, inbränd kärare och sen vanliga valla utanpå det då. Lycka till under resten av veckan. Tack för det.
Åh, vilka härliga bilder och glada miner från spåret idag. Eller hur, Johan? Ja, verkligen. Vi har ju haft lite mer tur med vädret idag. Vi fick fina förhållanden en kall morgon och som drog med sig att vi har haft hårda fina spår. Och jag tror resan ner för tjejerna har varit betydligt bättre än igår då. Och vallningen har fungerat och spåren håller och hela dagen här. Så det ser riktigt lovande ut och jag tror att de flesta kommer att vara nöjda och glada med den här dagen. Det låter jättebra. Imorgon är en ny dag och då är det dags för Öppet spår och Ungdomsvasan. Nu ska vi lämna över till Pia för att se vad de får för väder. Ja, då är det ju mild väder nu som kommer dominera de närmaste två dagarna när vi kör Öppet spår. Har vi lite tur så kommer temperaturen falla strax under 0 grader kring Sälen och ja, i alla fall från Evertsberg och vidare västerut så kan det då alltså bli en eller ett par minusgrader under morgontimmarna. Och då finns det lite chans att det fryser på. Men sen ganska snabbt så under förmiddagen så får vi en övergång till plusgrader. Det blir uppehåll till en början, kan vara också en och annan solglimt i början. Men sen mulnar det lite mer, det kan svischa förbi regnskurar och risken ökar när vi kommer efter lunchtid, så där efter 12-tiden ungefär. Och så ökar vinden också, den kommer ligga på ungefär syd-syd-sydväst och den ökar till frisk senare på eftermiddagen. Så då kan det falla i lite skräp i spåren om man håller på riktigt länge. Varmt och plusgrader imorgon också alltså. Och vad händer då med spåren för de som ska åka Öppet spår och Ungdomsvasan imorgon? Ja, imorgon börjar vi med andra halvan också. Så nu har vi 4,5 mil till som vi ska ta hand om och spåra. Och 10 000 åkare. Plus att vi har Ungdomsvasan imorgon som ska också köras. Så imorgon blir det en hektisk dag. Vad kan vi säga om spåren då imorgon? Ja, imorgon bitti kommer de att se ganska precis ut som de gör idag. På dagen här och sen blir det varmare och varmare så då får vi se vad vi gör på eftermiddagen. Det är ganska varmt. Vad betyder det? Ja, det blir ju blött i spåren. Men att det är så pass kompakt snö så att idag har vi sett att de håller väldigt bra spåren i alla fall. Skillnad för eftermiddag, vad kan du säga där? Förmiddag är det ju spott någon minusgrad. Sen ska det bli plusgrader. Sen brukar det alltid på eftermiddagen att det blir lite kallare, lite torrare. Hoppas jag. Något annat som ni har något osäkerhetsmoment kring som ni fortfarande diskuterar och funderar på? Nej, ingenting. Vi har ju en omdragning då vid Evertsbergsjöarna som vi slipper gå över där. Han ska till serien och se vad vi ska gå med öppet spår ifall det är lite blött då, på starten. Men vi ska kolla det ikväll. Det beskedet kommer senare i kväll någon gång? Ja, det blir ikväll, kanske imorgon mitt i till och med. Det avgör hur kallt det blir natt. Då hoppas vi på fina spår som håller hela dagen imorgon. Och nu över till Svix för att se vad de rekommenderar att vi ska lägga under skidorna. Imorgon ser det ut att bli väldigt blött. Det är allt vad vi kan höra, det kan till och med bli regn och det kommer blåsa mycket. Alltså lite svårare att få till det här med vallning. Men vi ska göra så gott vi kan för att åkarna ska få en fin tur från Sälen till Mora. Vad vi har sagt att vi håller upp ett basklister som sprayas ut på skidan och det är för att få det väldigt tunt och fint i och med att vi ska lägga två lager klister utanpå det. För efter basklistret så går vi på ett hårdare klister som heter KX35 och det här ska göra att det klister vi ska åka på lite senare ska sitta lite bättre. Och det klister som vi tänker att vi ska åka på är ett universalklister K22 och det är här som ska ligga överst och ta fästet mot snön. Och det här är verkligen vad vi hoppas kommer gå hela dagen. Om vädret håller sig så kommer det gå åka på klister hela vägen från Mora till, eller vad säger jag, fel håll. Från Sälen till Mora. Och det kommer bli lite surt och det kommer vara lite blött. Skulle det bli riktig kris och snö på starten, då får ni se till att täcka klistret med en VR50 för att klara sig i frysningen upp till den första biten. Alltså, nu går vi igenom det igen. Vi börjar underifrån, basklister underst närmast skidan. Emellan det kör vi ett hårdare klister, KX35. Och det vi åker på är ett universalklister som ska ligga mot den blöta snön. Tack för goda vallaråd och nu ska vi över till en trafikrapport. Ja, imorgon så blir det en längre sträcka för oss att övervaka. Det är öppet spår imorgon och då är det lite, ja, betydligt mer jobb för oss än vad det brukar vara. Vad har ni erfarenhetsmässigt med er inför öppet spår?
Ja, framförallt så är det här med mångsporarna, kontrollen där, att folk inte stannar i kurvan där utan att man åker hela vägen ner mot Mora då. Vägen är ju imorgon dubbelriktad trafik så att det kan bli lite körigt på vissa avsnitt. Är det mycket trafik i farten rent allmänt? Ja, det kommer det vara imorgon också. Och likaså imorgon då, speciellt på eftermiddagen i centrala delen av Mora, så kommer det bli en del köer på infartslederna och likaså kan det bli trångt på parkeringarna. Ni jobbar ju hårt för att få det smidigt. Vad kan man göra som trafikant? Ja, framförallt så är det just det här med att man håller avstånd, att man kollar så att bilen är okej när man får ut så att inte det händer något sådana saker. Sen så, ja, ta det lugnt helt enkelt. Tänk klokt att vara ute i god tid i trafiken. Och vet ni vad? Vasaloppet erbjuder väldigt bra funktioner som gör att man kan följa deltagarna på bästa sätt ute i spåret. Ja, vi har ju nytt för i år en egen målkamera som sänder samtliga målgångar live under arrangemangen. Vilket gör att man då kan se när sina nära och kära går i mål. Helt enkelt i Mora. Ja. Och när hittar man var? Ja, precis. Då har vi ju en dels har vi en mobilapplikation för iPhone och Android där man kan köpa bevakningar då av åkare. Och då får man pushnotiser i sin telefon under hela loppet. Och då kan man ju använda den för att tajma när man ska titta på målgångarna. Sådär. Sen har vi också en SMS-variant som egentligen är samma tjänst. Som vi rekommenderar framförallt kanske till de som är lite mer off-road när man följer åkare. För det är lite bättre leveransbarhet på SMS än på app. I och med att de inte behöver använda datanätet. Då. Så att, det är två bra alternativ om man vill ha koll på målgångarna. Och hemsidan en tillgång i det här? Ja, absolut. Vi har ju, det ska jag nämna också, ihop med Alekta har vi utvecklat den här Vasaloppshälsningen som nu... Det är ingen nyhet för i år, då, men en väldigt uppskattad tjänst som finns kvar. Och med hjälp av den kan man kvällen före ett lopp ladda upp sin hälsning på vasaloppshälsningen.se. Och ladda upp en bild och sen då i spåret dagen efter så får man den här hälsningen när man passerar kontrollerna på storbildsskärmarna. Och nu vidare till Johan igen. Vad har du för tankar inför morgondagens båda lopp? Ja, om vi börjar då med ungdomsvasan så är det ju en utmaning när vi tar emot så pass mycket ungdomar. Sveriges största skidtävling här och de ser ut att få en bra dag och det är ju ett myller av åkare som ska ju be sig i Hemusterrängen ner till målet här i centrala delen av Mora. Så att ja, de är nog taggade till tusen och spåren ligger fina för dem så det kommer att bli en bra dag. Sen tittar vi på öppet spår söndag, första sträckan vi kör 9 mil nu då. Där är det väl en liten hälsning att tänk på att ladda ordentligt, framförallt vätskan. Det kommer att bli lite varmare, lite plusgrader när det är över så det kan vara bra att få i sig lite kolhydrater och blandat med vätskan här som man står hela dagen. För det blir ju en utmaning, 9 mil är alltid en utmaning men det blir lite varmare än vanligt. Mm. Tack Johan! Till sist så har vi utsett dagens hjälte utanför spåret. Möt Emilia Tysk, en ung tjej som fick många att le lite extra idag. Här har vi en tjej som heter? Emilia. Vad gör du? Delar ut medaljer. Ja. Till vilka då? De som åker. Ja, det borde jag väl ha förstått. Mm. Är det roligt? Ja. Är de glada då? Alltså... Ja, men de verkar ju vara trötta. De verkar vara trötta? Mm. Och det blir man ju. När man åker så långt. Ja. Vad säger du till dem? Ja, de som åker ska åka ner nu. Lycka till. Och så får de en medalj? Mm, när de kommer hit. Får vi se hur du gör? Man hänger på dem. Kan du visa? Tack Emilia och alla andra funktionärer som gör ett värdefullt jobb där ute. Vi hörs och ses igen imorgon.